Hallå och välkommen tillbaka till en ny GeoGuessr-video här, där vi denna vecka tacklar kartan Sveriges fulaste nybygge 2024 som är gjord av min GeoGuessr-kompis Lesnidan. Så låt oss komma igång. Då är vi igång. Det här ska vara fulaste nybyggena i Sverige 2024. Enligt arkitektupproret tror jag. Det säger mig inte mycket. Ja, så jäkla fult är det väl inte? Eller? Vad tycker ni? Jag tycker det ser ut som en vanlig svensk småstad. Här hade vi en skylt, va? Hade vi inte en skylt? Nej, vi har ett köpcenter, eller visst är det någonting där? Råbelund, himstaden. Det säger mig någonting det. Jag säger mig någonting. Vi borde kunna hitta detta om inga skyltar. Ser ni inte? Där, nej. Vi är ju rondell. Då borde vi kunna ha några skyltar liksom. Kan man ju tänka sig liksom. Det här. Magnolia, hemstaden. I samarbete med Magnolia. Ja, hyresrätter. Ja, vi får väl gå här. Vi måste hitta någon vägskylt eller någonting. Här bygger de också. De bygger hela området. Här verkar det som E22 södra stod det på den skylten där. Det kan vara så att vi är i Kalmar. Någonstans längs E22. Där är inte det Kalmar läns då flagga. Men jag kunde se den flaggan hade varit trevlig. Och på den där bilen där. Men vi får se. Nu ska vi se. Här har vi något. Då har vi där. Gastelyckan i Råbelund. Ja, Råbelund. Men var är Råbelund? Sydöstra vägen. Tack för det, Televerket. Men var ligger det någonstans då? Jag har ingen aning. Vad ska vi göra? Ska vi gå tillbaka? Vi får gå tillbaka. Då är vi på stora vägen, eller? Precis bakom oss. Som vanligt så har vi en skylt. Precis bakom oss på andra sidan. Ja, brandstation Stora Råby, Sandby, Vipeholm, Södra Sandby. Okej, vi vet här. 22an ligger här. Frågan är om det här är Kalmar. Det är ju frågan Stora Råby. Var 17 ligger det då? Ja, vi går bort lite åt det här hållet. Då får vi se om vi kan se någon större stad. Eller rättare sagt skylt. Om vi är i Kalmar då borde vi kunna se Linnero, Södra Råbylund. Ja, det är ju trevligt. Men vi är ju definitivt i Kalmar län. Så det säger man ju inte ett skvatt det heller. Och där var Södra Linnero torr. Ni vet säkert, ni som kollar, var det här ligger någonstans. Jag som är lika förvirrad som vanligt och kommer in på en svår gissning. Men vi ska ta detta. Vi tar detta. Vi får gå ut här på vägen och se om vi hittar någonting. Vi kör ju söderut nu. Okej. Jag var ju på E22 i somras var jag ju, så det såg inte ut så här då, va? Gjorde det? Vad stod det på den skylten då? Hallå? Stora Råby, ja. Precis. Det var väldigt vad det står mycket om Råby här. Och där har vi skylten. Stora Råby. Greenhouse. Vänta, här står det Lund. Dalby. Lund. Är vi i Skåne? Jag tyckte det stod E22. Och jag väntar här nere alltså. Jag ser, som sagt var, jag trodde att vi var i Kalmar. Men det är vi nog inte. För här har vi E22 och den går ju faktiskt till Eslöv. Nej, den går till Lund. Där har vi Broby. Broby. Fast det var inte det, var Dalby. Jag blev tokig. Hur ska det funka? Vi måste få ordning på detta nu. Lund, vi har Lund där. Där tittar vi norrut, då har vi Lund där. Okej, kan vi vara? Vänta, Norra Sandby, såg inte vi det någonstans? Men var tog E22 vägen nu? Den försvann ju E22. Här går E22. Tack. Vinderöd, Kopparträd, Ekeröst, Överöd, Hörby, Huva. Och där, Stora Råby. Lund ligger ju. Vi är ju vid Lund. Har vi Dalby då? Nu hittar vi. Här har vi grejerna. Nu kommer vi någon vart. Gastelyckan, tack. Vi går tillbaka till där vi var. Tårten är alltid bra. Och vi hade, vad stod det på den där skylten? Var det Råby torg? Vad stod det? Det var 17 det var. Jag var redan tröttnad på den här omgången. Södra Sandby. Stora Råby. Vi har Vipeholm, Södra Sandby. Och alltså det. Är det en rondell där så blir jag. Det kan vänta Sandbyvägen. Vänta. Parkering brandstationen. Vi hade ju brandstation här. Vi hade ju den in där. Och där heter Södra Sandbyvägen, så då är vi här. Där vi är. Jag vet inte var där vi var. Och då blev det inte som det skulle. Var kan vi se vägen? Vänta, vi går in här då. Vi gick ju ner här. Och bam, där har vi brandstationen. Bam, här har vi Lunds brandstation. Då måste det vara Granitvägen. Här kunde vi ha tittat. Ja, Granitvägen, tack. Och då har vi vägen ut där. Ja, var var vi någonstans nu då? Får vi gå tillbaka, så vi var ute på vägen. Vi hade skylten där. Och vi hade brandstationen till vänster. Och är vi på 102. Alltså vi är inte på E22. Jag tror vi var på E22. Men det var vi inte. Vi är precis innan rondellen. Vid andra huset vid skylten. Vi åker bort ifrån rondellen gör vi också. Och vi är där. Vi är ju precis vid gångvägen. Den går ju där. Här är vi. Nu hittar vi. 20 meter. 5000 poäng. Wow. Vi är
på G. Vi är på G. Vi är på G. Då har vi här. Den byggnaden var inte ful. Den var inte fin, då skulle jag säga. Det ser ut som ett fängelse. Det kanske är ett fängelse. Det står Mix återvinningshus. Jaha, det är bara ett återvinningshus. Det ser ju inte. Det ser lite knäppt ut om det bara skulle vara. Vi får ta och röra oss. Vi kör ju faktiskt inte. Mobilitetshuset Pralinen. Det låter gott det. Jag förstår varför den ska se ut som en chokladbit, eller? Eller vad säger ni? Vad tycker ni? Skriv i kommentarerna om ni tycker att denna byggnad ser ut som en pralin. Var är vi? Praliner. Kör fram porten. Nej. Kör fram porten öppnas. Ja, vad står det här då? 026. Det känns som att jag borde veta vad det är. Bil och båt. Ja, vi får ju gå en liten bit häråt. Här har vi järnväg. Ja, det säger mig inte mycket. Det finns ju överallt i Sverige. Vad har vi här nere? Var stod det där? Algro. Nej, Elgro. Och här har vi någonting. Godisfabriken. Ja, tack. Det finns ju många godisfabriker i Sverige, så det säger oss inte så mycket. Vi har nog Q8 Mac. Vi här. Var har vi den då? Där har vi den. Men var i Sverige ligger den då? Det är frågan det. Den här, vänta, här har vi nog en kommunaktig flagga. Nej, vi får gå här på bro. Det var ju ganska fint här. Det var det. Men var? Jag säger mig inte någonting. Jag känner inte igen mig eller någonting. Är det? Sjöstaden. Ja, det är en sjö här. Det kan vi ju skriva under på. Men var i Sverige? Hur ser ni ut? Ser ni ut som norrlänningar? Nej, ni ser inte ut som norrlänningar. Ser ni ut som skåningar? Nej, det gör ni inte heller. Husen ser inte ut som Skåne heller. Vad 17 kan det här vara någonstans? Var kan detta vara? Var kan det vara någonstans? Vi har här en grävskopa. Här står det någonting. Arbetsbilar är bra, fast han kan ju åkt iväg. GitHub isoleringsteknik. Yeah, välkommen i klubben. Jag har ingen aning om vart vi är. Men vad 17? Ja, vi får ju gå här. Nu är vi inne i stad här. Eller ja, vi är ju i någon stad. Det är det. Och den här byggnaden skulle vara väldigt ful, där pralinen. Men det säger mig inte. Lokal slinga E4, E16. Gävle frakt. Kan det vara så att vi är i Gävle? Kan det vara det? Boetten lokaler. Nu har vi skilt. Alderholmen, centrum. Ja, det är svårt. Mycket talar för Gävle. Bering fastighet. Ja, nu. Det är väldigt flängt. Men här har vi ju station. Nu hittar vi expressbussar. Japp, det sa mig mycket det. Vad står det här? Västervik? Nej. Gästrike räddningstjänst. Jag tror definitivt vi är i Gävle. Men det är frågan, vad kan Gästrike ligga någonstans då? Rådhusparken. Kan vi hitta det direkt så där? Nej, det kan vi nog inte göra faktiskt. Men vi gör så där. Vi lägger en liten checkpoint där och försvinner tillbaka till pralinen här. Nu var ju frågan, vilket håll gick vi åt? Vi gick mot pralinen, gjorde vi. Ut emellan där gjorde vi. Och då gick vi ut här till järnvägen och sen gick vi ner till korset här. Men vi måste ha någon väg. Här hade vi bensinstationen och så gick vi. Nej, vi gick aldrig över där, gjorde vi. Gasklockorna. Vi har ju vatten. Södra Skeppsbron. Södra Skeppsbron. Där. Här har vi Södra Skeppsbron. Tackar. Bengt Calvarat nakenbad. Nej, jag tyckte som det stod Vaistos Najd. Det är någonting helt annat. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting, men det är inte det vi ska göra här. Vi är där vi är. Vi är på södra Skeppsbron och vi hade har vi en mack. Rys bilglas. Jag kan tänka mig att den här ligger här borta någonstans. För här hade vi gasklockorna som det stod i gasklocka där. Mot gasklockorna. Och då är vi innan här någonstans då. Eller, var är du? Kom igen nu. Vi borde hitta. Men om vi var där och vi gick bort dit och här borta var pralinen, va? Eller hur? Eller gick jag helt nu galet? Nej, det var Algro. Men pralinen ligger ju precis här. Den ligger ju mitt emot. Pralinen låg ju där. Då är vi ju in här. Men vad skjort. Nu jag är helt snurrig. Vi tar det. Vi gick härifrån. Vi gick pralinen och så kom vi ut på vägen här. Och den heter då Tredje tvärgatan. Okej. Ja, nu är jag med. Här är Femte tvärgatan. Ja, okej. Nu är jag med här. Rymansgatan. Södra Fältskårsvägen. Femte tvärgatan. Här är ju Femte tvärgatan. Var är Tredje tvärgatan då? Tredje tvärgatan. Nu är vi. Vi hittar. Då är vi går tillbaka. Vi är in på Tredje tvärgatan. Och då är vi Gävle konstgrafiker, pastellfabriken, järnverk, Postnord, Pralingatan. Det måste ju vara här. Är det där pralinen? Eller? Det är jag som är ute och cyklar som vanligt. Vi har ju järnväg. Vad har vi järnvägen då? Där har vi järnvägen. Men vi måste ju vara här. Det måste ju vara där. Det finns ju ingenting annat. För om vi går tillbaka sista gången och så står vi framför det huset, så vi står typ här, så har vi en liten låg jäkla garagelänga där. Nummer 5. Ja, vi ser inte den där. Men vi har ju Nordic Forest Work, vet du. Här har vi ju. Hitta företagsnamnen. Kom igen. Gävle Offset. Vi är här. Vi är där. Där är vi. Gävle Offset på byggnaden där. Precis. Där är vi. Ja, 5000 poäng. Vi are smoking today. Vi är på gång. Runda 3 alltså. Då är vi Österssons Hemköp. Det låter väldigt bekant. Byggnaden var ju... Ja, det var ju inte snyggt. Är det här en parkeringsgarage eller är det en affär? Det är frågan om det. Den ser
inte rolig ut. Jag hoppas det inte har gått några skattepengar till de här sakerna. Linköping. Har jag varit i Linköping? Nej, men jag känner till Östersund. Varför gör det? Ja, men vi är här. Infart till Valhallavägen sker via Brokingsleden. Ja, det säger mig mycket. Men det måste ju vara någonting i centrum här någonstans. Storgatan, Gamla Tannar. Nej, vi får ta och lokalisera oss lite. Här borta har vi en korsning. Den tar vi av polisen. Vi har sjukhus däråt. Har vi sjukhus? Linköping har ett sjukhus där, ja. Där har den. Vad tog du vägen? Där var sjukhuset. Och C-ring. O-ring. Jag tycker det här ser mer ut som en O-ring. Men det heter C-ring. Ja, de är galna. Men min favoritartist kommer faktiskt ifrån Linköping. Nämligen Lars Winnerbäck. Det är min favorit. Han är husgud. Och var tog vi vägen? Nu vart jag förvirrad. Nu vart jag totalt förvirrad. När vi är under den skylten där. Och där borta låg det fula huset. Ja, tack. Jag vill bara se vad vägen heter här. Ingenting annat. Jag ska inte lämna området en gång. Här växer ner Folkungavallen fram. Och vi hade O-ringen där. Hamngatan, tack. Ja, nu hittar vi. Här har vi C-ringen. Här har vi Sankt Larsgatan. Här har vi C-ringen går. Väldigt logiskt att C-ringen går dit. Ja, det säger mig bra du. Att den går där. Men Hamngatan. Vi har en park här så där är det ju definitivt inte. Skyttegatan, Hälsovägen. Det låter ju som att det skulle kunna vara någonstans här. I närheten då. Sankt Larsgatan, Forsstensgatan. Har vi där? Nej, det var ju C-ring, Björkgatan, Rosengatan. Brokind. Här har vi Brokindleden. C-ringen går in här. Då ska vi se då. Där har vi Heide, Östergötland, Stationslis, Torkelbergsvägen, Linnégatan. Jag har redan glömt vad gatan heter. Här, Hamngatan. Hitta, Hamngatan. Tackar. Heter du Druvan? Du heter Neptunus heter du. Det heter inte Druvan. Det var ju synd för annars hade vi där. Men vi hade Hamngatan där. Och vi kan det där. Vad kan det här vara för väg då? Vad heter den här vägen? Så de döpte om det. Badmästargatan. Vi har Hamngatan. Badmästargatan. Är jag ute och cyklar? Där hade vi ju Badhusgatan. Kungsgatan. Är vi på andra sidan? Det här var inte logiskt. Det här är inte logiskt. Och det står Simhall Neptunius. Parkering. Okej. Vi kanske ska titta där. Östersund Emily. Ja. Det här går inte så bra. Men vi ska hitta. Jag ger mig inte. Vi ska klara av detta. Detta blir perfekt. Detta kommer bli en fantastisk omgång. Vi kommer att vinna detta. Det vet jag inte dock. Men Valhallagatan. Okej, vi har alltså Nygatan, Hamngatan, Marinskivägen, Ågatan, Gullbron, Valhallagatan. Var är du? Ingenting stämmer ju. Ja, det säger mig inte mycket detta. Vi går tillbaka hit då. Ja, det var ju där vi gick. Det var det hållet vi gick. Nu börjar jag snurra till det här med vädersträckan. Men det brukar jag göra. Vi får gå lite åt andra hållet. För jag får inte en bleka Timmerbäcksbadet 3 minuter. Jaha, vad var det fel på själva den då? Vad har vi där då? Sporthall. Ja, det säger mig inte mycket. Centrumring. Kom igen. Ja, det är Hamngatan. Och där har vi Linnégatan. Men Linnégatan hade vi ju här ju. Vart tog du vägen, Nella? Här nere var det. Linnégatan. Vi hade ju Linnégatan. Hade vi inte Linnégatan här? Där har vi ju Linnégatan. Här har vi Sporthall. Och där har vi Linnégatan. Ända in där. Sankt Larsgatan, Repslagargatan, Skargatan. Okej. Blomicke. Diakonen. Är det där vi är? Snickargatan. Nu vart det snurrigt här. Men där har vi Linnégatan. Var tog vi en där? Vi är här alltså. Hamngatan. Har vi vatten där? Vi har vatten. Inte riktigt här. Jag tycker inte någonting stämmer. Vi är vid bowlinghall. Så vi är där. Titta på skyltarna. Det är fantastiskt. Och där har vi Snickargatan. Ja, men vi vart ju snurrigt. Vi har Snickargatan där. Var kom vi ifrån då? Kom vi därifrån? Det gjorde vi ju. Vi kom ju därifrån. Alltså söderut. Där. Söderut där. Där. Här har vi ju. Nu har vi. Här. Folkungavallen. Varför kunde vi inte se det alldeles nyss? B-hus Neptunius. Nu är det dags. Och hitta. Jag har redan glömt bort vad den där vägen hette. Men den heter ingenting. För det är bara den som är precis utanför huset. Okej. Den är bara den går in på området. Då är vi här. Nej, där går ju inte för vi är ju en väg. Nej, men vi står ju ute på vägen. Då står vi tittar söderut. Vi tittar ju söderut och den vägen går in där. Östersund. Vi har Östersund här. Jag måste vara där. 28 meter. Det tyckte jag var lite taskigt faktiskt. Vi var 20 meter på förra. Men, då är det ibland 4:e omgången och vi är KKK. Nej, vad står det? Real diving. Mölnlycke. Är inte det någonstans neråt? Här har vi Gogo klinik. Gogo care och buses. Och buss. Privat område, privat parkering. Ja, det säger mig mycket. Ja, nej, där kan vi nog inte se vad det står där. Men real diving. Och där har vi Gogo house parking. Ja, infartplan 1-3. Väldigt logiskt detta. Här har vi Nexans kyl
industriteknik, värmeklimat. Ja, vi går häråt. Det kanske vi inte skulle ha gjort, men det kändes som en bra idé. Åby, Eklande, segelmakeri. Vi måste ju nästan vara med. Go, Health Innovation City. Jaha, man kan vi har ju värsta vägen här. Göteborg. Vi var på västkusten. Vi var på östkusten. Vad stod det? Mölndal norra, Mölndal södra. Men vi har ju Mölndal här. Det är ju perfekt. Var har vi Mölndal? Nej, vänta här nu. Vänta. Real Diving står. Vi går tillbaka. Real Diving. Kan detta vara dem? Nu blir jag så här osäker igen. Nu måste vi... Skärpverktyg AB. Skärpverktyg AB. Vi är här. Vi hittar direkt. Äntligen något bra. Där, vi står utanför Real Diving. Där. Parkeringshus. Andra parkeringsplatsen. Där är vi. Yeah, 3 meter. Jo, perfekt. Nu är vi. Okej, nästa omgång. Den sista omgången av skrytbyggen. Och detta var inte vackert. Detta var fult. Svarta byggnad. Sydvästvägen. Sydväst. Är vi i Skåne nu? Och vad står det här? Hantverket by Haritas. Ja. Vi går vidare. Säger vi inte mycket. Det är väldigt platt. Det är det. Väldigt platt. Vilket håll ska vi gå åt då? Vad stod det där? Kom igen nu. Inte glitcha här nu. Vad har vi där? Rombergs väg. Och där det stod Rombergs väg. Vad stod det för väg där då? Vi går hit. Och där försvann det huset. Där ska de riva. Hamiltons 0433. Var är det någonstans? Var har vi det? Vad stod det? Jag tror det stod pasterexpeditioner och då säger det inte vad som är mycket. Brandskola. Rambergs väg. Ja, stugbokningen. Ja, var ska vi gå? Vi går häråt. Och kanske vi kan hitta någonting. Ja, det här var ju ett villaområde. Här har vi en buss. Men jag hinner ju inte se vad det är för buss. Inte den blekaste. Det här. Vad stod det här då? Kvarteret Romberg. NK fastighet. Ja du, det är ett trevligt kvarter. Men var 17 vi är någonstans? Här borta verkar vi ha någon skyltar åt andra hållet här. Jag tror det var åt andra hållet. Jag är inte den blekaste. Vad står det? Kustvägen Birger Per. Så har vi Strandhotellet Trädgårdsgolf. Här kan man slå sig några hinkar. Säkert. Vi är ju någonstans söderut, så är det. Men frågan är var 17 vi kan vara. Vad har vi här då? Det är bara villaområden. Ja, vi får gå ner här helt enkelt, för jag har inte den blekaste. Jag kan se att det är söderut, det kan jag se. Men det är ju det. Sverige är fantastiskt när man vet var man är någonstans. När man inte vet var man är, då är det inte lika. Granvägen. Nu känns det som att vi är uppåt i landet, men det är vi inte. Det verkar ju vara något samhälle här, men vi kan inte ha något centrum i alla fall. Eller? Vad tror ni här? Vad har vi här? Här har vi den här stugbokningen. Det ser ut som Dalarna, men det är det nog inte. Här har vi kustvägen. Ja, det var kustvägen det. Vad stod det där? Mellbystrand. Det ligger ju här nere i Skåne, Halland någonstans. Ursäkta skåningar om jag förolämpar er på något sätt, det kanske. Eller hallänningar. Ja, där har vi Ängelholm, det är Skåne det. Båstad. Mellbystrand. Ja, men jag tror det är Skåne, va? Går inte gränsen där? Nej, eller? Det kanske är Halland. Det kanske är det. Skriv i kommentarerna om det här är Halland. Var har vi? Ja, Mellbystrand är det där. Mellbystrand, Hökåsgården. Strandlyck. Rombergs väg. Nu är vi på G. Det stan kan bli en bra. Men det där var ju sydvästvägen, så det var inte Rombergs väg. Eller var det här Rombergs väg och det där var sydvästvägen? Eller är det bara vi är där? Vi går förbi hantverket som vi hade där. Och så tittar vi här. Här stod det Rombergs väg. Jo, vi är på Rombergs väg. Burgers and Dreams. Var det där vi var? Nej, det var det inte. Vad hette det? Vad heter den här vägen då? Var det som var kustvägen? Ja, det var det. Och så in på Rombergs väg. Sen hade vi en väg här. Sibyllavägen. Rombergs väg. Inte det. Rombergs väg fortsätter ju där. Sibylla. Det var inte där vi var. Men nu är vi nära. Var det här precis här vi var? Vi går tillbaka så. Vi är precis här. Vid Västvägen. Där. Vi är där. Vi gissar. Yeah! 5000 poäng. Och det, gott folk, gör att vi får nästan 25 000. Eftersom vi missade på den där med 28 meter där. Annars hade vi fått 25 000. Men i alla fall, om du gillar den här videon, glöm inte tryck på gilla-knappen samt prenumerera för mer GeoGuessr-äventyr. Så länge så kan du titta på videon som du ser på skärmen. Till nästa gång, hej då!